Ja, då är vi på hennamålning. Det är dag 3 av 5 på bröllopet. Och här målar kvinnorna sina händer, vilket vi ska få se lite sen. Och vi karar håller oss i baren så länge och väntar in tjejerna. Och så äter man street food. Det ska ni också få se, som de serverar här. Häng med! Här har vi den här som kallas för dangles, som är armband. Och som nu kvinnorna också provar och får på sina händer. Och här har vi självaste brudgummen. Och vi som inte får hennamålningar, vi kan få en drink istället. Vad säger du, Micke? Smakar det bra? Bättre än trott. Alltså det är mycket smaker. För mig lite för mycket chili, men gott. Mm, du svettas på överläppen. Jaha. Jag gör väl det. Street food. Hallå, brudgummen gör en och en riktig rökare. Ja, så gör vi lite krossad is här. Det finns ingen. Men ena gången vet man. Kör i. Då sjunger man de traditionella bröllopssångerna. Och det här är alltså då dagen innan själva viksen äger rum. Nu lämnar jag er. Det var allt för kväll. Det var Thomas Wallander för sina Facebook-vänner och bröllop i Indien. Hej!